Barsson var säker på sin sak. Det före detta Greklandsproffset gick rakt in i Örebro startelva och iklädde sig hjälterollen i det viktiga mötet med Gais. Men det var hans gamla lagkamrat i Messiniakos, Gais-anfallaren Christos Christoforidis, som stal uppmärksamheten i första halvlek. Örebroslarv utnyttjade Christoforidis och satte 1-0 efter bara 7 minuter. Christoforidis första i Gais-tröjan. Göteborgarna kontrollerade händelserna. Christoforidis slog upp för Gais nye brasse Wanderson. Peter Westman i Örebro-målet. Det var inte mycket som talade för en Örebro-vändning. Men med kvarten kvar nickade Magnus Wikström in sitt första för säsongen. Och kvitteringen vände matchen. I 87:e minuten avgjorde Barsom, och vilken frispark. 2-1 till Örebro och 3 mycket viktiga poäng. Snacka om succé för Barsom. Eftersom Örebro vann alltså med 2-1 mot Gais, vändning där på Bern Arena. Första allsvenska segern mot Gaisen 92 faktiskt. Christoforidis målskytt för första gången i Gais.